Hej och välkomna till Terraria-trailer. Och i den här trailern så ska vi köra Terraria Terraria Let's Play Season 2. Jag vet ni har väntat, men den förra Season 1, den blev lite cancelled, så att liksom lite men mission failed. Nu tycker vi gör ni. Och den här kommer i alla fall ha inga mods i sig. Det kommer vara helt vanliga Terraria. Men det kommer väl vara expert. Mio. Gjorde jag värde på SA? Ja, det gjorde jag. Ja, bra. Det kommer vara på expert. Och så får ni njuta på vår jättebra gameplay. Kom ihåg att like och subscribe. Alltså, hej då!